Tänk er för länge, länge, länge sedan, på grottmänniskornas tid, då folk är jägare och samlare. Hela dagen har folk varit ute och jagat och samlat för att få ihop mat till middagen på kvällen. De har samlat rötter och bär, de har dödat fåglar och nu har det lagats en stor middag. Alla har varit med och till, utom en person. Och den personen är inte nöjd med hur maten fördelas bland folk fundera på, har den personen rätt att klaga när de inte har varit med och hjälpt till och samla ihop allting? Nej, de flesta av oss känner nog instinktivt att har man inte varit med och bidragit så har man nog faktiskt ingen rätt att klaga. Gäller samma sak i dagens samhälle? Är det som så att om du inte engagerar dig för att samhället är oss tillsammans, om du inte är med och bidrar till att göra samhället bättre, till exempel genom att engagera dig i politiken eller genom att gå och rösta när det är val för att rösta på de idéer som du tycker är bäst. Eller genom att ta hand om våra gemensamma resurser på bästa sätt. Har du då rätt att klaga när samhället inte är på det sätt som du vill? Det är en filosofisk fråga. Fundera på det.